Hej allesammans och välkomna till min YouTube-kanal. Idag så tänkte jag prata om ännu en kontorsövning. Och den här övningen kanske passar bättre om man har liksom lite yta. Så att man kan sätta sig ner på golvet. För idag så behöver man nästan sätta sig på golvet. Man kan också göra den här stående vid ett skrivbord, men det blir lite knöligt tycker jag. Så vi ska vrida lite på ryggen. Och få ryggen och nacken att slappna av. Nu kommer jag visa den här övningen ganska så snabbt. När jag har yogapass och sånt så brukar jag låta den här övningen, att man ligger kvar i den i alla fall en minut. Gärna längre. När jag har varit på yin-yogapass så har man legat i den 5 minuter. Och jag tycker det hjälper mycket bättre om man ligger kvar länge. För vissa gör den här ganska snabbt som en dynamisk rörelse, men jag har märkt mycket bättre resultat om man gör den här också. Men ja, vi ska börja med att ställa oss i bordet här. Så vi tar och sätter ner händerna under axlarna på ett ungefär. Vi tar och sätter knäna under höften och så kan vi testa att ta lite bredare här. Och så kan vi ta och få fötterna att slappna av. Och om man vill då så kan man ta, jag börjar med min vänstra hand och tar den upp mot taket. Och sen så tar jag och vrider in handen så att den kommer liksom under min högra arm. Lite som en nål, en tråd som går igenom en nål. Och sen så tar jag och lägger ner handen, armen och axeln ner i golvet. Och sen så tar jag och slappnar av här. Här så kan man ta sin högra hand och bara ha den i golvet om man vill. Eller så kan man lägga ner den och bara försöka slappna av. Och det som man vill komma åt då är liksom en liten vridning i ryggen. Och här kan du liksom stå ganska länge. Eller kan man köra lite som en dynamisk rörelse. Men jag tycker verkligen att om nacken och huvudet och överkroppen liksom får slappna av ordentligt om man står där en stund. Det blir ganska påfrestande liksom för knäna och sådär. Så man kan, om man vill så kan man ha någonting under knäna här. Och det här funkar ju om man vill stå upp också. Men för att kroppen på riktigt ska få liksom vila lite. Så kan det vara skönt att göra den här på golvet. Jag känner redan nu att det börjar slappnas av i mina muskler runt huvudet då. Nacket, så det är ganska skönt det här. Vill man så kan man liksom ta och vrida bak armen och lägga den på ryggen. Då blir det lite mer påfrestning, kanske inte lika skönt. Så det beror lite på vad man vill med den. Och när man känner sig redo så är det bara att pressa sig själv upp till en neutral position. Och sen så gör man likadant på andra sidan och lägger ner. Och här handlar det inte om att pressa sig själv, utan det handlar om bara om att slappna av i rörelsen och liksom få kroppen att bara, ja men slappna av. Det blir ju lätt att man håller på att pressa sig till olika positioner och sådär, utan jag tror verkligen på att inte pressa sig själv, utan man gör så gott man kan och sen så lägger man inte så stor värdering i det. Jag har märkt så många gånger att man försöker göra exakt samma sak som med sin instruktör och sen så kan man inte det för att ens kropp funkar olika. Så alla kroppar, de är ju olika. Vissa är långa, vissa är korta liksom. Vissa kan göra vissa saker, vissa kan inte det. Så ta den här övningen och bara låt kroppen slappna av i den liksom. Det var allt för den här gången. Glöm inte att trycka på tummen. Hello!